Hej på er och välkomna till en ny video. Jag har hörlurar i. Hej på er och välkomna till en ny video. Idag är det tråkigt väder, det regnar. Vill bara stanna inne och bara så här mysa upp i soffan. Och idag tänkte jag att vi ska kolla på gamla videos. Jajamän, it's that time again. Och jag har plockat fram några videos som jag tänkte vi ska ta och kika igenom. Alltså det här ska bli så kul. Alltså jag måste säga om mig själv att jag var väldigt gullig när jag var liten. Och mitt hjärta ömmar för lilla Lisa. I alla hennes stadier i livet. Jag har ju faktiskt en tatuering här för lilla Lisa. Jag insåg ju nu när jag kollade igenom lite videos att jag firar ju faktiskt. Hjälp, är det 11 år på YouTube nu? Nej, 12 år. Jag började 2011. Och Jesus, och sen 2012, där årsskiftet, så gick jag över till Miss Isabelle-kanalen. Så... Ja, 12 år på YouTube. Detta året. Yay! Och det finns mycket att gräva i, så att säga. Och jag vill ju faktiskt börja den här videon genom att kolla på videon jag la upp på Lisa 01J för 12 år sedan nu, 11-12 vad det nu är, när jag skulle byta kanal till Miss Lisabelle. För att den här videon är så iconic. Så eftersom att jag skulle byta kanal så gjorde jag en liten rolig video och visade att nu flyttar jag, häng med, tjoho. Okej, okay, när vi sätter igång, okej okay. Alltså den är verkligen 49 sekunder lång, alltså inte ens en minut lång än. Nej, okej, okay, nu kollar vi. Nu är det dags att flytta till nästa kanal. Alltså jag minns den här videon, alltså det var så roligt att spela in. Oh Jesus. Oj, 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 alltså det är så mycket att se här. Alltså mitt rum, det är så stökigt. Alltså det här är så gulligt. Alltså det måste ni inse. Oh Jesus, vad 17 var det för sån väska. En liten paus där, nu kollar jag igenom min blogg. Jag har verkligen ett first aid kit för den här flytten, mannen. Bara att fortsätta. Kläder ska jag ha. Alltså jag är så söt faktiskt. Ja, nu kom det där. Min nya YouTube-kanal. Alltså mitt rum var ju otroligt stökigt på den här tiden. Alltså jag hade så mycket grejer. Jag hade dockskåp, jag hade bokhyllor fulla med grejer. Jag hade hur mycket grejer över datorn. Alltså allt mitt pyssel och grejer. Alltså, gisses. Men här, det var typ här det började. Så söt. Alltså så söt. Nu tänker jag att vi ska gå vidare och kolla på, i och med att vi är inne på det här spåret nu med att det är år 12 för mig på YouTube. Här har jag en video när jag firar 4 år på YouTube. 4 år. Det här måste ju vara då 2015 släppte jag den här videon. Så då var jag 14 år. Vi kikar. Hela, vänta lite här. So quirky. Det är ju den 10 september idag. Alltså det är Damon, alltså. Damon my man. Får man säga så nu, när man är gift. Alltså men vi måste ändå ge, alltså min redigering, den är on point. Jag har ju faktiskt börjat kolla om på The Vampire Diaries typ 30 000 gånger, jag är på säsong 7. Mm. I love it. Jag ska verkligen vita mina lösningar och fransar av alla ögonskugga. Ja, så här gör jag ju då en liten... Åh, nu ringer någon här. Paus. Lite ett avbrott här. Jag började ta ett jobbsamtal. Men nu är vi igång igen. Nu kollar vi vidare här på mitt röj för mitt 4:e år på YouTube. Alltså den här musiken, det är liksom techno, mannen. Techno. Hjärta, vad gulligt. Nej, mitt batteri. Vad är detta? Vad är detta? Min kamera. Den dör. Ja, nu har jag hållit på att byta om här. Alltså, oj, oj. Nej, alltså det här går ju för 17 inte. Nu är det kameran här som ryker. Så professionell efter. Alltså efter 12 år på YouTube. Har ännu inte lärt mig. Nej, det har jag inte. Vi ses. Oj, så vilken dag. Vilken dag. Nu är vi igång igen. Tagning 3. Och nu har vi bytt om. Vad söt. Jag har långt hår. Alltså jag jobbar ju med mitt hår fortfarande. Alltså med den där tårtan. Alltså
den där tårtan, alltså ser ni hur illa den ser ut? Alltså, den är äcklig. Dock alltså, inget hat mot frystårtan, för det är den bästa prinsesstårtan faktiskt. Oj, en blått filter också. Här är det röj! Och nu blåser jag ljusen! Åh, vad gott med tårta. Varför firade jag inte? Jag firar ju inte min födelsedag, tänkte jag säga. Min årsdag längre. Kanske man ska göra. En ballong också. Ja, Jesus. Men nu är jag tröttnat på det här. Nu vill jag spola fram. Okej, okay, så här kommer det komma en recap på mina år på YouTube från jag började till 2015. Så kul. Hej, jag ska visa alla. Nej, det är min första video. Det är min första video på YouTube, så ser du på. Okej. Jag vart på första. Oj, mitt smink. Oj oj oj, så rätt. Jag fråga om att jag ska göra min finaste frisyr. Och så klart kan jag göra det. Min finaste frisyr, alltså den här mittbenan, den. Så jag har en kjol, en rosa, pick alltså, the dress, och det är pick the dress, just det. Där är videon, där är videon. Rakt och så, det blir jättefint för man har platta håret och så. Nej. Så. Jag har en handduk på mig, jag har pyjamas, och det är lika med att jag precis har duschat. Tänkte jag lite wow, min far från Ica faktiskt. Ja. Tjena, tjena, jag tyckte ju en tagg i pyjamas. Jag tyckte fan jag hade en tagg som jag hittade för tagg. Exakt 2 år sedan idag. Så nu har jag min första video på YouTube på min björn. Alltså, det är sjukt alltså. Åh, Jesus. Boppan! Älskade Boppa, sa. Jo, alltså verkligen den första och enda pengjampen. Hejsan, hejsan. Hejsan, hejsan. Hejsan, hejsan. Hejsan. Och det rosa håret. Mina 4 första år på YouTube. Alltså, okej, det där gjorde mig varm i hjärtat av att se faktiskt. Nu tänker jag att vi ska hoppa över till en video som är från 2016. Där jag klipper av mitt hår. Och ni som var med på den här tiden, oj, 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 alltså det här var liksom the drama of the, alltså inte decade, det var verkligen något tid, men alltså the amount of hate that I got för den här frisyren, mindblowing. Alltså de som såg det här minns detta, för det var helt extremt, och alltså jag lider med mig själv när jag ser här idag, för att oj vad det sätter alltså unga tjejer i en box över hur man ska se ut. Alltså jag minns hur dåligt jag mådde, för att här var verkligen så här, alltså jag hade varit mobbad då, jag bytte skola till en ny skola, ville ha en fresh start, blev besatt av Ruby Rose, jag tyckte hon var så snygg, hennes hår var det snyggaste jag någonsin sett, alltså det var liksom min girl crush, och jag ville se ut som henne, så jag klippte av mitt hår. Och alltså jag fick så mycket hat för det här. Och alltså det var så mycket påhopp, personangrepp, alltså påhopp på mitt utseende av att jag är si, jag är så, och alltså så här, det var extremt. Så jag tänkte i alla fall att vi ska ta och kolla på den här videon nu när jag klipper av mitt hår. Det är chill med våra katter och våra kaniner. Ja, just det, jag hämtar också en kattunge i den här videon. Han typ leker med dem där inne i buren, men alltså grejen är att min brun tar sol. Går Sixten för nära, då säger de ifrån. Alltså typ, då kan ju de såhär bara, må vi ta honom. Och då blir han lite rädd, så han hoppar iväg då. Så att de... Ja, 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 men åk till frissan nu, mannen. De gör ju inte. Okej, nu ska jag åka. Come back, vad händer? Så. I'm super excited. Ja, det är klart. Jag är lite nervös. Okay. Nothing gentemot vad för hat jag fick. Jag filmar där hos frissan. Efteråt. Ja. Let's go! Åh. Studio Kalufs! Just det! Nervös! Okej, nu duken på. Jag hade ju successivt börjat klippa av med håret lite här. Så det var ändå lite kortare. Men alltså inte kort såklart, men alltså ni fattar. Åh, nu är jag nervös! Jag är så taggad.
första klippet. Gud. Oh Jesus. Alltså det här verkligen, until this day, något av det coolaste jag gjort. Alltså verkligen så ett stort pekfinger till alla som var elaka mot mig och... Åh, nu börjar det bli en frilla här. Åh, vad sjukt. Men man måste titta. Vilket smile. Nej men titta, gud vad gullig jag är. Alltså det här passade mig då, alltså min stil jag hade lite streetaktigt, jag älskade Ruby Rose. Och sen frillan på det, alltså. Vilken cool 15-åring jag var. Alltså verkligen. Här är mitt hår, okej nu kollar jag asmycket viewfinderen, I'm sorry. Still do. Hej. Hej Matsmannen. Nej men alltså, som jag sa tidigare, alltså världens coolaste 15-åring. Okej, jag ska inte överdriva så mycket av mig själv, men alltså, det här var ett riktigt power move och verkligen så här. Nu vill jag lämna det gamla bakom mig, nu kör vi nytt kapitel, jag skiter i folks åsikter, jag gör vad jag vill, hur jag vill se ut, det har inte med någon annan att göra än mig själv. Vad jag klär på mig, vad jag har för frisyr, hela det köret. Sen var det ju så tråkigt liksom med det hatet jag fick. Och jag minns att jag behövde göra en försvarvideo på det här och försvara mig för att jag har klippt mitt hår. Alltså det är så absurt. Alltså folk verkligen skrev till mig på alla sociala medier och på DM och så här och hatade på mig för min frisyr. Vilket är helt sjukt. Det är väl tragiskt att den här power movet inte varade så länge med tanke på att jag blev mobbad på den nya skolan också tyvärr. Vilket gjorde att jag fick sluta tidigare. Sista året på högstadiet. Så det gick ju tyvärr lite downhill from here, så att säga. Jag blev ju väldigt deprimerad. Ja. Yeah. Men alltså så kul att få kolla tillbaka på gamla videos. Alltså så mycket av mitt liv är ju verkligen sparat. Alltså det är blandade känslor. Alltså både att det är jättekul och liksom att det här är liksom världens största dagbok liksom. Men samtidigt blir man ju också lite ledsen när man ser... Alltså för jag minns ju tillbaka hur det var under olika tidsperioder i mitt liv liksom. Där det var jobbigt eller där det var extra kul. Alltså det är så här liksom. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla tillbaka här med mig idag. Och tyckte ni att det var kul, ta jättegärna tryck tummen upp. Jag gör jättegärna fler sådana här videos framöver. Det finns ju som sagt mycket att kolla igenom. Så tusen tack hörni för att ni kollade på den här videon. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!